Hej! Dags för nytt tips. Häromdagen så frågade er på Insta, jag visade upp den här och frågade på Insta vad jag skulle göra, om jag skulle göra save the date eller placeringskort. Det blev en väldigt jämn omröstning, så att jag kommer försöka hinna med båda två idag. Vi ska alltså utgå ifrån, alltså vi kommer jobba med vattenfärg. Och jag kommer faktiskt använda min Sols fina lilla palett här. De som är lite konstnärsorienterade här skulle förmodligen få dåndimpen nu. Men hela syftet med de här tipsen är ju att man ska kunna göra det själv. Och att man inte ska behöva lägga så otroligt mycket pengar. Dock har min son en förkärlek för att liksom blanda alla färger. Så att jag ska börja med att tvätta de här. När färgerna är tvättade så är det dags att sätta igång. Jag kommer vara noggrann med vilket papper jag väljer, och jag har valt ett akvarellpapper som har lite struktur i sig. Och innan jag har på färgerna så stryker jag ordentligt med vatten på det område där jag sen kommer att fylla i med färger. Kom ihåg, ordentligt med vatten. Blanda gärna färger. Jag har förberett två etiketter som sen ska bli placeringskort. Två olika färger. Och då tänkte jag att jag medan de ligger och torkar går över till att börja skriva på den här. Och det här ska då bli ett save the date-kort. Och det är ju kanske svårt att göra alla save the date-kort för hand. Men jag tänker att man kan göra ett för hand. Och sen antingen så fotar man av det och smsar ut sitt save the date. Eller om man vill scanna in det och kopiera upp och skicka ut. Så att det behöver inte alltså vara så mycket jobb. Men man kan lägga väldigt mycket jobb på den första man gör. Och sen kopiera upp den eller fota upp den. Och nu har de här torkat, så nu tänkte jag ge mig på placeringskortet. Så, då har jag skrivit klart här. Jag valde mitt eget och min mans namn, narcissistiskt nog. I alla fall så har jag tänkt att jag ska göra på två olika sätt nu när jag tar ut dem. Den ena tänker jag att jag ska använda, bara klippa rakt så att det är raka kanter, och den andra ska vi prova att riva ut. Om färgen blir för stark så kan man alltid sudda lite för att ta bort. Vi får se vad jag hittar på nästa gång. Ni får jättegärna komma med tips eller önskemål vad ni vill att jag ska hitta på. Och tills dess så finns jag på Instagram wolf.weddings och på Facebook wolfweddings. Ha det bra, hejdå!